Hej och välkomna till en liten gympastund. Lite härlig gympa, precis så mycket som du själv vill ha det. Hemma hos dig, i ditt eget rum. Du börjar med att du landar lugnt och stilla. Landar du och känner hur din kropp känns idag. Känn efter hur du mår och kanske finns det lite spänningar i axlarna som vi kan lyfta upp och släppa ner. Lugnt och stilla lyfter du och sänker dina axlar. Så du mjukar upp i axelpartiet, får genomblödningen att fungera. Så det kommer lite ny energi till hjärna och hjärta och hela kroppen. Så, lite fram och lite bak kanske. Du börjar känna att du har landat och att du står stadigt och lugnt. Du är trygg i din kropp. Bra! Så börjar vi lite smått och vandra stilla och lugnt och du känner efter hur det känns. Gör det ont någonstans så ska du sluta. Det ska inte göra ont. Det ska bara vara lite skönt ont, som man brukar säga. Så, i det här gympapasset så kommer vi även att träna våra lungor. Alltså andningen, att man använder hela sina lungor. Det gör vi inte i vardagslag. Så då sjunger vi en liten trudelutt innan vi börjar på vår gympa. Vi går över dagstänkta berg faller av. Som lånat av smaragderna sin färg faller av. Och sorg har vi inga våra glada visor klingar när vi går över dagstänkta berg faller av. Tänk vad härligt att man får sjunga även om man inte kan. Va? Ja, vad skönt. Där fick vi igång lungorna. Då landar du. Känner hur det känns. Och så tar du ett djupt andetag. In genom näsan och blåser ut genom munnen. Pusta och stöna. Du är hemma hos dig, du kan göra precis som du vill. Ett litet steg till sidan. Lugnt och stilla. Känner dig för hur det känns. Inga stora saker än. Lugnt och stilla. Känn efter. Så. Precis så mycket rörelse som du själv vill ha. Vill du sen ta med armarna så kan du göra det. Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej! Härligt! Så, du behöver inte göra så stor rörelse. Du kan göra en liten. Om du känner för det. Du bestämmer! Ja, visst! Så, och två gånger till. Ja. Och så landar du. Det är viktigt att du landar. Känn att du har balans när du tar ett djupt andetag. Härligt. Vi klappar lite på knät. Lite lätt på knät bara. Känn efter hur rörelsen känns. Sen kan du låta den växa om du känner att du vill det. Och det här det kan variera från dag till dag. Ena dagen så, ja, då vill man jobba lite hårdare. Och nästa dag så tar man det lite lugnare. Lugnt och stilla. Två sådana här klapp till. Ja. Och så landar du. Glöm inte att andas. In genom näsan. Och blås ut genom munnen. Fint. Yttersta delen på kroppen, hörni, det är ju våra fingrar och händer. De glömmer vi ofta bort och får genomblödning i. Så vi spelar lite piano. Från sida till sida. Ja, visst är det härligt. Åh, hej! Åh, hej! Tänk att man kan faktiskt bli trött i händer och fingrar. Känner man när man hållit på en liten stund. Så,
Vad skönt, hörni. Då så. Och så landar vi. Känn att allt känns bra. Allt är okej. Innan du tar ett djupt andetag. Bra. Så, nu börjar det att lossna lite grann i kroppen. Man känner att man, ja, vi klarar denna dagen med. Då trycker vi åt sidan. Och tryck. Och tryck. Lugnt och stilla för du över kroppstyngden från sida till sida. Och pressa. Och pressa. Kom ihåg att du väljer intensitet själv. Lite. Eller mycket. Så. Ja. Ja. Härligt. Så. Och två gånger till. Tjo. Sista nu. Så där. Sen kommer den här landningen. Där du tar ett djupt andetag. Och blåser ut. Låt så mycket som möjligt. Fint, hörni. Nu tycker jag att vi behöver en kram. Ja, visst gör vi det. Vi skickar en kram till varandra genom luften. Kom igen. Ja, hämta den långt bak. Långt bak. Mjukt och stilla. I Småland kallar vi det här för åkarbrasa. Det är lika fint som kram. Ja visst. Åh hej. Och två till. Ja. Så. Det var skönt. Och landa. Och ett djupt andetag. Fint. Nu ska vi ta ett steg bak, hörni. Då tar du ett steg bak och trycker ner hälen. Tryck ner hälen. Tryck ner hälen. Lugnt och stilla. Börja med ett litet steg först. Så du känner att du har balansen. Sen när du känner att du är säker. Då trycker du ner hälen lite längre bak. När du har den balansen klar. Så får armarna vara med. Ja visst. Ja visst. Ja visst. Tänk att det här. I samma rörelse som det här. Så. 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 Ja. Du kan ha den ena ut i fingerspetsarna. Och två till. Jo. Jo. Så. Så landar du. Och andas. Fint. Nu börjar kroppen vakna lite grann. Och då vill den kanske lite mer. Om man har tur. Då gör vi ett jaststeg till sidan. Där du doppar tån. Och doppar tån. Och doppar tån. Och doppar tån. Och så får handen vara med. Spreta med fingrarna. Tjoho! Ja, härligt. Härligt. Tänk nu på att detta är samma rörelse som detta. Du väljer och hittar din egen intensitet. Så. Nu gör vi det två gånger till. Tjosan. Tjosan. Så. Så landar du. Jag är lite tjatig om detta mellan varje gång. Men det är så viktigt. Och ett djupt andetag. Fint. Vi ska klappa lite, hörni. Klapp, klapp och tak och tak. Och klapp, klapp och tak och tak. Den kan du göra också i olika intensitet. Ja, hej, hej. Hej, hej. Eller lite lugnare. Samma rörelse. Olika intensitet. Ena dagen kanske vi tar i lite mer. Och nästa dag. Lite mindre.
Så. Åh, den sista. Tjoho! Så passar vi på att ta ett djupt andetag. Och blås ut. Vad bra, hörni. Vet ni, så snart är det sommar. Då tar vi och gör en simtur. Simma med mjuka, sköna simtag. Tänk er en sjö mitt i skogen. Där du kan simma ut och känna frihet och lugn. Det här är samma rörelse. Hitta hur stor den ska vara för dig. Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej! Ja! Nu kör vi! Så. Gå ner i intensitet. Och byta till ryggsim. Lugnt och stilla. Simmar du ryggsim. Tillbaka till stranden. Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej. Bra. Så. Två simtag till. Jo. Jo. Så där. Så landar du. Ta den tid du behöver. Och känna att du är stadig. Du mår bra. Och det känns fint. Och ett djupt andetag. Så. Bra. Vi ska gå över till överkropp och armar och jobba lite med axlar och armar. Då börjar du i detta läget. Gå fram och möta och ut. Och fram och ut. Så försöker du komma så långt bak du kan. Så långt bak du kan. Så byter du till en arm i taget. Ja, fram och fram. Och ut och ut. Fram och ut och ut. En gång till, sen stannar du där framme. Stanna där framme. Och lyft. Och lyft. Och lyft. Oj, det är jobbigt. Tjo! Ja, två till. Ja, så bara tappar du armarna. Skaka loss lite i armarna. Så, sen kör vi lite skidor, hörni. Staka dig fram. Staka dig fram. Stor eller liten rörelse. Hitta ditt sätt att jobba. Åh, nu kör vi. Vasaloppet, hörni. Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej! Så kommer vi till en uppförsbacke. Då måste vi byta taktik. Tjo! Tjo! Ja! Ja, nu är vi snart uppe. Ja. Där är vi uppe. Då kör vi igen. Tjoho! Tjoho! Ja! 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 Och två till. Och så bara landar du efter den sköna skidturen. Och tar ett djupt andetag. Så. Jättebra, hörni. Vi ska träna vår balans lite grann nu. Det är en färskvara, balansen. Den kan vara jättebra ena dagen. Sen nästa dag så har man knappt ingen alls. Och det är fullt naturligt. Men vi behöver träna den. Därför att då klarar vi oss bättre om vi ramlar eller sådana här oförutsedda saker. Jag använder mina armar som balanspinnar. Du får gärna ha en stol som du håller i om du känner att du vill det. Eller en vägg om det känns bra. Börja nu med en liten rörelse och känn dig för så att det är lugnt och stilla. Ska vi se hur min balans är idag? Ja, den var ingen vidare idag. Men det blir bättre imorgon. Gunga med foten fram och tillbaka. Lugnt och stilla. Inte mer än du kan hålla balansen. Så. Ja. Och så sista. Visst. Så landar du.
Så tar vi andra foten. Och gung, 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 gung. Gung, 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 gung. Så där. Ja visst. Då så byter vi balanspinnarna igen. Så är det framför kroppen. Gunga med foten framför kroppen i så stor rörelse som du känner att du vill ha just idag. Så. Gung, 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 gung. Ja. Så. Så, nästa fot. Vi har ju två fötter, det är tur att vi inte är tusenfotingar hörni, i den här rörelsen. Fing vi hålla på länge. Åh, gung, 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 gung. Så. Ja, den sista balansövningen. Det är grundställningen. Då lyfter du upp, sträcker ut och sakta ner. Lyft upp, sträck ut och sakta ner. Gör inte större rörelse än att du känner att du har balansen hela tiden. Det är inte storleken på rörelsen som bestämmer utan det är hur säker du känner dig. Ja, visst. Upp, upp, ja. Upp, upp och ner. Upp, upp och den sista omgången. Du lyfter upp, sträcker ut och ner. Tjo! Ja! Sådär! Och så landar du. Känn efter hur det känns i kroppen nu, att allt känns bra. Har du ont någonstans eller det tar emot någonstans, så känn efter om du inte ska sätta dig och vila då, om det gör ont någonstans. Du tar ett djupt andetag. Såg ni att jag passade på att röra mina fingrar? Det gäller att passa på hela tiden här i livet. Så är det. Hörrni, solen lyser idag och det kommer den att göra många dagar. Och vi följer den. Går upp. Och den går ner. Och den går upp. Och den går ner. Ja! Härligt! Försök att få andningen att stämma. Och du andas in. Och blåser ut. Andas in. Och blåser ut. Och det sista. Så. Härligt. Nu har vi gjort det mesta utav passet. Nu har vi bara lite grann kvar. Vi ska sträcka ut vår vadmuskel lite grann. Den är så viktig för den bär oss genom hela livet. Sätt bak din fot så långt som du känner att, att det känns bra och riktigt. Och så håller du kvar där så sträcker du samma arm som ben. Och håller kvar lite där. Så, härligt. Sen har vi ju två fötter. Sätt bak. Tryck ner och sträck ut. Så. Härligt. Så där. Sen är det ju axlarna, det är ju det där känsliga. Lyft upp dem lite grann. Och så pressar du dem ner. Tryck ner, håll in hakan. Tryck ner med händerna. Försök att få en lång, lång, lång giraffhals. Ja visst. Så. Ja, bra. Så ser du lite åt sidan. Du har hakan närma axeln och se rakt åt sidan. Ja, så går du fram och andra hållet. Gärna lite granna mer än du använder i vanliga fall. Så tänk att hakan är närma axeln. Så, och fram. Och så in med hakan. Pressa in hakan mot bröstkorgen. Titta på din guldmedalj som du har på dig. Ja visst. Så.
Det här med axelpartiet, hörni, det kan vi gott ta till och göra även när vi inte har gympa. För axelpartiet är ju det som vi har sagt att där sätter sig oro, stress, ledsnad, ilska. Allting sätter sig i axelpartiet. Så, nu kommer jag att avsluta med en liten sittande avslappning. Och då så, den kan du göra stående om du vill, men jag tycker den känns skön att ha sittande. Så jag kommer hämta en stol. Så vet ni, sätt dig skönt till rätta. Det är bra om du har en riktigt hederlig gammal köksstol som är rak i ryggen och som känns rätt att sitta på. Ja visst. Och sätt dig och ta några djupa andetag. Känn efter hur det känns i kroppen. Händerna vilar lugna i ditt knä. Så skickar du ner tankarna till dina fötter. Försök att känna hur fötterna känns. Är golvet varmt eller är det kallt? Och så kniper du med tårna. Och spänn fotvalven. Försök att spänna hela dina fötter. Ingenting annat i hela kroppen. Bara fötter och tår. Och så slappnar du av. Isolera dina fötter och känna att de blir varma och lugna. Så flyttar du upp tanken till dina vader och vrister. Du spänner vaderna, inte låren och inte händerna och inte fötterna. Bara vader och vrister. Spänn, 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 spänn. Och släpp efter. Fint. Så kommer vi till lårmuskulaturen och stjärten. Sittmusklerna och lårmusklerna. Du spänner dina lårmuskler. Och stjärten. Ja, spänn. Och håll, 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 håll. Håll, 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 håll. Och släpp efter. Fint. Känn efter så att du släpper spänningen också. Nu är du avslappnad i ben och fötter. Så kommer magen och korsryggen. Då ska du tänka dig att du tar på dig den här stenhårda korsetten. Du spänner dina magmuskler och ryggmuskler. Åh, du håller kvar. Håll, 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 håll. Åh, så släpper du efter. Fint. Sen är det lungornas tur. Lungorna som du använder varje sekund, varje dag, varje år. Kom igen. Spänn lungorna, bara lungorna, inte armarna och inte händerna. Bara lungorna och bröstkorgen. Ja, håll, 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 håll. Och så släpper du efter. Ja. Kommer vi till händer och armar. Knyt händerna och spänn. Du känner dig stark. Du kan lyfta 100 kilo. Håll, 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 håll. Och så släpper du efter. Och låter händerna falla ner i knät. Du känner dig lugn och säker. Så spänner din nacke och ditt bakhuvud. Spänn nacke och bakhuvud. Så hårt du kan. Håll, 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 håll. Och så släpper du efter. Känn så att du släpper efter också. Hårbotten, hörni. Ska vi försöka att få håret att stå rakt upp. Ja! Mm. Bara hårbotten. Bara hårbotten. Så! Och så släpper du av.
Nu kommer det sista här, ni. Alla tusentals små ansiktsmuskler. Du spänner dem så hårt du kan. Skrynkla ihop ansiktet. Slappna av. Man är allt annat än vacker när man gör den sista rörelsen. Men det gör ingenting. Bara vi mår bra. Så sitter du en liten stund. Känner igenom din kropp. Att allt är rätt och riktigt. Du ser fram emot en ny dag. Vad den kommer att ge. Om den ska tätas eller om den ska bli vacker eller om den ska bli bra. Det får vi ta. Du är lugn, säker, vacker och stark. Och ta emot dagen. Så. Lite stilla och lugnt börjar du att vakna till. Vaklar i fingrar och tår först. Fingrar och tår. Och så lite mera vaknar du upp. Åh, känner dig. Ja, vad skönt. Åh, så sträcker du lite grann. Ja, härligt. Och så landar du i dig själv. Du är väl redo för en ny dag. Och jag önskar lycka till med den dagen. Tack så mycket för att du har kommit och tittat på mig.